sätta den där under. Vad har vi här då? Vi har ett batteri. Vi har byggt av 5 kopparplattor, 5 zinkplattor och kaffefilter doppade i ättika. Så har ni kablar. Så har vi lysdiod och kablar. Men det kommer inte ännu inte att vara. Vi har uppfunnit en väckarklocka som börjar tjuta när det blir ljust. Ja. Okej. Bip, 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 bip. Igen. Vi har ett batteri. Vi har sladdar. Vi har en liten ljudkälla. Och vi har en strömbrytare. Och ett snöre. Och en tjuv. Det här är ett larm. Och här kommer tjuven. Mm. Är larmet. Kommer tjuven eller? Oj, det var väldigt ska jag filma igen. Det var inte. Ja, men. Lisa den nu. Vänta. Här kommer tjuven. Damn. Släpp den av då. Bra. Vänta. Det var något. Oj, oj. Det här med att bränna sig förstår jag nu. Ja, eller hur? Så här varmt blir det. Det bara sprakar. Alltså det är så coolt. Ser ni det? Mm. Nu elektronerna far genom de tunna, tunna trådarna. Ja, det är kishkebab. Vad är det? Det går inte så snabbt. Det brinner. Jo, det går fort, Victor. Ja, men det är... Nu kommer brandlarmet gå. Ja, nu kommer brandlarmet gå. Nu ser man vilket håll elektronerna vandrar. Från minus till plus. Jo, brandlarmet är riktigt brandlarmet går. Vi har inga... Det börjar bli varmt här. Jag kommer snart släppa för det är varmt. Nu kommer de. Okej, tänk, tänk, tänk. Då finns det.